Ja, det är Jonas. Jag tar en promenad. Så kan jag gå på livet. Att jag kopplar av lite grann. Det finns bänkar om man vill sitta och göra något annat. I bakgrunden så kan man se här. Här nere kommer jag gå och koppla av. En härlig dag, soligt. Och sen går jag och kopplar av, kan jag säga. Och så har man varit på jobbet. Kommer hem till mig, byter om. Tar jag med väskan och en påse med. Och så går jag och kopplar av bara. Ja, men ha en bra vecka. Så ses vi mot här igen. Tack. Hej då.